Ja, då är faktiskt E3-mässan här i Los Angeles på väg mot sitt slut och det är dags för oss att åka hem. Ja, lite så. Vi har varit med om mycket här, vi är lite trötta nu. Men Anders, vad har varit dina största spelupplevelser från årets mässa? Ja, det har varit väldigt mycket bra spel i år. Cyberpunk 2077 är väl det som sticker ut allra mest. The Witcher-utvecklarens nya spel såg helt fantastiskt ut, även om vi inte fick spela någonting. Och sen, bland det vi fick spela, det är ju lite svårt att välja någon favorit, men Metro Exodus gillar jag väldigt mycket. Super Smash nya till Switch var också väldigt kul. Och sen Sekiro, det här japanska actionspelet från From Software med lite ninjor och samurajer. Det gillar jag riktigt mycket. Samurajspelen är ju en av trenderna som vi verkligen har sett har varit stor den här mässan. Jag ser också fram emot ett av dem, Ghost of Tsushima som kommer ut nu i höst. Den har vi tyvärr inte fått testa. Detsamma gäller för Last of Us som kanske var en av de stora snackisarna som vi heller inte fått testa men som vi såklart ser fram emot jättemycket. Tvåan, exakt. Och Spider-Man som vi fick testa tror jag båda vi två tyckte var riktigt roligt faktiskt. Ja, verkligen. Det var riktigt grymt. Mm. De har fått till den här swingmekaniken hur bra som helst. Precis. Årets skräll för oss. Vi hoppas ni tyckte att det var kul att följa med oss här på mässgolvet. Ha det bra där hemma så ses vi snart. Hej då!